Hola, Felicia Persson här. Välkommen tillbaka till en ny video. Jag har haft en liten seg morgon. Emil har behövt spela in lite grejer och så. Vi ska ner och käka frukost. Jag kan inte prata frukost. På Starbucks tror vi. Och sen så ska vi faktiskt åka iväg till någonting som hette, vad hette det? Spitfields Markets. Vi ska dra dit i alla fall. Ska tydligen vara en riktigt... Oh, gud vad det här blev en trevlig upplevelse. Nej men, alltså jag känner just nu. Jag har på mig de här byxorna som jag köpte på Primark. Det var de enda som jag inte behöver klippa i för att de är fucking långa. Och sen har jag en tröja på mig. Och jag känner mig lite obekväm för att byxorna åker lite ner och tröjor åker lite upp. Och jag är inte van att visa så mycket hud här i London. Jag har filmat lite grejer till Emelies. Hon har ett samarbete med ett företag. Så jag hjälpte henne med det. Alltså hur mysigt. Hallå? Nej men älskar. Det här området vi bor i, det är ganska nice för den anledningen att det finns mycket butiker där runt omkring. Alltså matställen, Boots och Superdrug och massa sånt. Men det är också, vi har ju två tunnelbanestationer, vilket jag verkligen rekommenderar. För att då har vi Circle Line, vilket är den innersta tunnelbanelinjen. Men vi bor liksom inte mitt i smeten, för man behöver verkligen inte göra det i London. Det tror jag är ett stort misstag många gör, att man bara, vi måste bo nära Oxford Street. Men nej, det behöver man absolut inte. Tunnelbanan är billig, den tar det precis överallt. Vi för de här 8 dagarna har alltså lagt in 500 eller 500-ish 600 kronor var. Och vi har åkt så mycket tunnelbana. Och vi har massa pengar kvar av det. Här har vi Bayswater, vilket är en av stationerna. Och sen så har vi Queensway som ligger här längre upp. Det blir en härlig frukost inne på Starbucks. Jag ska absolut ha det och käka här sist. Det var gott, alltså så. Emily och jag har bestämt oss idag för att småäta lite här och var. Vi vill uppleva så mycket som möjligt. Det finns så mycket man vill testa. Så nu tar vi bara en liten bagel. Nej, inte bagel här. Det heter något annat, det är en croissant. Och sen så tar vi någonting sen kanske när vi kommer fram. Så att istället för att äta så här frukost, lunch, middag, så ska vi äta bara en massa smått och gott. Nu vloggas det. Snälla, säg att den här är bättre den här gången. Ja. Ja, det här var det bästa. Då har vi... Fy fan vad gott. Emily, jag kom utspringande från Starbucks och så var det verkligen så här moment, ni vet. Man bara kastas ut på New Yorks gator, säger vi. Och så var det sol, det var så här fan inne, vind i håret. Så har man så här jeans och så här, och så gick man med sin gaffe. Nej men alltså det var så jävla känsla. Ja men det var verkligen så här, åh, vem ska ta en bild på mig nu, för jag känner mig skitsnygg. Nu är vi in på Queensway och så går den här raka vägen till, jag kommer inte ihåg vilken station vi ska till, toppen. Alltså konstigt med vissa stationer, då kan man inte alltså rulltrappa, eller ja, typ alltid trappor. Men annars är det hiss. Här åker vi hiss ner till tunnelbanan. Då har vi kommit fram, vart är vi? Vad heter det här? Liverpool Street. Och nej men alltså jag är så fascinerad över hur enkelt det är. Och förutom det så var det Emily och jag skulle hoppa på rulltrappan. Och så hamnade en människa mellan oss. Hon är så jävla trevlig, så hon bara stannar upp och bara, åh, vill du byta plats med mig så du står närmare? Jag bara, nej men gud, det är verkligen jättelugnt, du bara rulltrappa. Så vissa människor är så jävla trevliga, andra är inte lika, det kan jag ju säga. Vänster. Ja, så drömde marknaden till spittafil. Hur talar man det då? Emily! Hur? Spitalfields. Spitalfields, jag bara spittafils. Nej, alltså, jag är så jävla dålig, jag orkar inte. Vi ska se vad som är runt hörnet, för just nu så är det här det enda vi ser. Det är inte jättekul så, men jävla det är lite trist. Otroligt. Wow. Fy fan vad stel. Och gud, jag satt på tunnelbanan med Spitalfields. Vi ska till Spitalfields. Och fy fan, jag är verkligen en av dem. Okej hörni, som Emily sa, det här är en jättekänd get. När jag sökte lite på saker runt omkring den här marknaden så var det här en grej man skulle se. Det var inte riktigt tanken, men nu är den här. Vad kallade du den andra? Det var George. Det här är Charlie. Charlie the goat. Nej men kolla, det är så mycket elefanter överallt. Jag älskar elefanter. Det är snälla, då man en redig jävla turista. Den är ändå fin. Jag vill typ ha en bild med den. Är jag jobbig då?
A special family of life-size bronze elephants roaming in Spitalfields. Each of the 20 baby elephant sculptures represents a real-life orphaned elephant rescued and raised by the Sheldrick Wildlife Trust in Kenya. Leading the herd. Nej men gud, hej då. Vi tror vi har kommit fram. Här är lite smycken. Det var jättefint. Oj vad fina. Det blev några ringar för Emily. De hade köpt 4 eller tagit 4 och betalat för 3. Och Emily älskar ju ringar. Så att ja, men ändå. Jag är med den här som kan köpa, vad heter det? Sämre versioner som tappar färg på en gång. Det ska inte hennes göra. Vi får se. Nu har vi kommit rätt hörni till den här marknaden. Det är saker hela vägen ner. Åh, här har vi ännu mer smycken. Åh, jäklar, här hade de smycken, det kan jag säga. Åh, gud, älskar ju stenar. Okej, här kanske jag kommer falla dit 100%. Nej, men alltså hon var så trevlig. Vi hittade en ring som man kunde snurra på. Då tänkte jag på Alex, för Alex har ju ADHD. Och det är så här nice grej att kunna sitta och pilla med när man liksom känner sig stressad eller ja, sånt. Sen hittade vi också en ring till mamma som var bara så här klockren. Och vi har sagt det att ska vi köpa någonting till henne, då ska det vara något som bara är så här: den där ska mamma ha. Och det var lite det momentet vi fick. Det var en mamma älskar grodor, så blev en grodring. Nej men det är smycken överallt, Emily. Vi kommer bli så fattiga. Vad är det som händer? Nej men kolla. Turistiga liksom kläder och sånt. Men alltså, det är ändå på såna här ställen man kan hitta någonting som man bara, ah, var den där fin eller ful, vet inte, men jag tror att man kan klä den jävligt snyggt. På rätt person så tror jag absolut att den här hade varit superfin. I ögat så här, framför så här, det är kanske inte jätte, men jag tror att man måste ha öga för att se själv och liksom så här, bygga upp en vision av vad man tänker sig. Men det verkar vara kläder, smycken. Jag undrar när matgrejerna kan se alla restauranger slå upp sidorna. Tror du det? Åh, ännu mer smycken. Gillande smycken. Alla verkar typ dock ha samma sak. Åh, det här såg lite intressant ut. Vart är min? Här är min. Emily, jag kom fram till det. Det här är självklart en turistfälla. Den är mysig och värd att uppleva. Sen har de lite så här matställen runt omkring. Lite små grejer. Ja. En flying tiger här om man nu skulle vilja gå in i den igen. Den här var jättegullig. Det älskar jag, att mycket av grejerna de har här och ställena, de smyckar ut allting så man verkligen får en härlig känsla. Jag menar, hur gulligt? Gar, Emily, här har vi den stora lokalen. Vi var inne i det, vi trodde, jaha, då har vi jättemycket kvar att se. Nu såg jag ett ställe som var väldigt fint för Emily. Oj, de där små vaserna. De går använda till ljus och till blommor, superfina. Men hur fan ska jag få med det hem? Det går ju inte. Det går det, men det blir krångligt. Jag ska ha med mig en lampa på ryggen på tunnelbanan. Alltså det är på den gränsen. Ja, ett ljus i handbagaget. Ja. Vi gick förbi en ascool butik. Där han alltså gör kläderna helt själv. Så han har liksom, ja, det är riktigt bomull och allting. Så det kostar lite. Men jag hittade den här som jag tyckte skulle passa Alex. Jag tror på den i alla fall. Just att den var orange. Där är ryggen på den. Det känns väldigt Alex. Ändå hoppa till sin partner. Jag är supernöjd med mitt köp, han var supertrevlig. Och just det här att han har gjort den själv. Här kikar vi nu, de har jättemycket roliga väskor. Det är liksom en ananasformad väska. Så, oh, jag är så nöjd med mitt köp. Oh. Då har vi kommit till kanten här. Det går ju hela vägen ner. Ja, nej men man har ju en partner man vill skämpa på. Vi gick förbi, de hade så här CBD-grejer. Och grejen är att här i London så röker de ju på precis överallt. Så de var så här, vill ni testa? Vi bara... Nej, och det är för att vi inte vet om det innehåller den aktiva ingrediensen för att känna av det eller om det inte är det. Jag har ingen aning. Skitsamma, vi är väldigt tur nu för det börjar spöregna utomhus. Och det var bra val av marknad en sån här dag, för det ska regna hela dagen idag. Vi dumma nog tog inte med paraply eller någonting, så jag vet inte riktigt hur vi tänkte där. Jaha, men ska vi gå upp och runt där? Eller, fan, jag är lite sugen på att kanske testa någonting. Dumplingkäk, här har de ju sån här. De kanske har små... Dumpling, det är det enda vi... Ja, men det är så gott. Vi har hittat silverpläterade ringar. Vi har hittat 2 till mamma och en till Alex. Och han kunde inte ta kort, så vi har plockat ut pengar. Och så här ser deras pengar ut.
Alltså, är ändå fina, de är så genomskinliga. Coolt. Vi lämnar nu Spiddly Spiddy Market. Spitterfields. Vi hittade en vintage market som ska finnas i närheten. Alltså verkligen bara runt hörnet här. Och det har slutat regna, så vi tänkte springa. Men gud vad det låter. Här är Londons största vintage-marknad för independent butiker. Så det är liksom inga stora brands, utan deras helt egna. Alltså jag kan inte förklara, jag kan inte översätta. Asnice i alla fall, tror jag. Alltså folk springer in. Åh gud, jag är taggad. Det här är ju drömmen för folk som älskar vintage. Wow. Nej men nu sågar de någonting här inne. Okej, jag hittade en jätterolig tröja som också en designer har gjort. Den är ju lite så. Jag tyckte den var jätterolig. Det står lite okej, jag är vegan, så gör en lite dumma saker. Den är inte till mig. Blev en tröja från Will Winter hette han. Så jävla vad mycket snyggt de har. Men det kostar också sin beskärda del här inne, kan jag säga. Nu är vi i en butik som heter KIN. Jag vet inte hur man uttalar det, men Emily hittar något ascoolt. Där är det verkligen så one of a kind saker här inne. Okej, allting är ju typ det här. Alltså väldigt aktuell färg skulle jag säga. Alltså oavsett om man är ute efter second hand på det sättet eller inte, så är det här verkligen en känsla. Det är inte mycket folk här faktiskt. En väldigt häftig upplevelse, så jag skulle absolut rekommendera att komma hit. Den här var ju så riktigt jäkla coola. Nu är vi vid Brick Lane Backyard Market. Vi vet inte riktigt vad det är för någonting. Vi läste bara skylten här och tänkte att vi ska se vad det innebär. Är det rakt fram eller höger? Höger. Men gud, alltså det här är The Broccoli Factory. Vad fan? Massa broccolis. Det var jättestängt, så det blev inget. Jag vet inte om jag sa det, men Emily höll på att bli otroligt skammad inne på vintagebutikerna. Ja, det var på året. Nej, alltså det var så jävla nära. Vill ni se vad hela det handlade om? Självklart får ni kika hennes video. Men det är värt att klicka sig in där och titta. För, oh, hjälp! Det var... Nej, jag orkar inte ens alltså så. Nej, men det... Nej! Det blir en liten lunch här inne då. Poke House. Det lutar till den, får vi se. Ja, vad gulligt, de bara enjoy. Det här såg otroligt gott ut. Det är jättemycket lax, jättemycket avokado. Ädda med bönor. Nej men alltså, laxen är till och med från Norge. Då vet man att det är bra. Ett grannland. Var det gott? Mm. Oj. Den var bra. Emily vill testa något som heter Humble Crumble, vilket verkar vara någon form av pajsmulor och äppelsås eller något. Jag vet inte. Men vi ska väl testa det då. Emily har alltså beställt, det där är ju en vaniljpaj alltså, tror jag. Ja, verkligen. Ska man få tjuvsmaka lite på Emilys lilla grej här. Min Humble Crumble. Oh my god, kristaller. Jag köpte faktiskt en kristall till mig själv. Den var superduper fin och den skulle hjälpa till med stress och ångest och sådana saker. Så fick man med lite Paolo Santo-träd också. Wood-träd, vilket helt träd. Okej, då drar vi till tunnelbanan då. Vi ska vidare på äventyr. Väldigt spontant, vi skulle ha tagit tunnelbanan, men sen såg jag bara en buss där det stod Waterloo, det är dit vi ska, så jag bara, fuck it, bara hopp på den. Det är ju så, det är så obehagligt, det är som vi sitter så rakt upp på bussen, så känns det som att, alltså avståndet är helt fakt, nu känns det som att vi har på typ en och annan person, att vi liksom åkt över, saker vi ska åka över, att vi höll på att krocka, nej men det är något extravagant så att säga. Det här är en vansinnig spärr! Det var så roligt! Nej, kan vi gå ner? Jag vill ut av hur vi ska av. Men han är skitsnabbt.
han står här. Vi väntar. Vi passar på att gå i trappan nu. Ja, nej, vi ska inte ha den. Men det är en vansinnesfärd. Alltså, det är... Vi ska till något som heter The Vaults. Vi vet inte exakt vad det är för något. Men jag tror vi ska in här bakom. Oj, vad det droppar äckelpäckel här. Jag har lurat in oss. Vad är det här? Nej, men det här ska vara ett coolt ställe. Det har man ju sett. Vi hittar fram nu. Det här heter Leek Street Arches. Alltså där man går in. Men sen tror vi att den går åt båda hållen också. Här inne ska vara jättemycket graffiti. Och det ska liksom vara konst på det sättet. Sen vet jag inte om det är något mer. Vi får ju se vad som händer. Klipp rakt ner av vattenpöl. Wow. Nej, men det här måste ni besöka. Fuck vad coolt. Här ser man en liten karta över hela stället. Och det här är vad allting består av. De står just nu här och skapar sin konst. Här kan vi gå in och käka, eller om det är ett bibliotek. Alltså de har till och med gjort det taket där framme. Jag vet inte om sådana här områden finns i Sverige, men jag tycker verkligen Stockholm borde tillåta sådana här platser som ändå är så jävla tråkiga. Låta liksom folk bara få skapa sin konst, för att det här är så jävla häftigt. Alltså, wow! Wow! Den där graffititunneln låg faktiskt väldigt nära. Ni kanske kände igen er? Just nu, vi ska inte åka upp i den, men jag ska se om jag kan hitta någon toalett här i närheten. Borde ju finnas, kan jag tycka, i närheten av turistattraktioner. Sen ska vi kolla också om London Dungeon, som det är fullbokat eller inte. Där är jag dock inte sagt om man kan ta med sig kameran. Så vi får se lite med den saken. Men först var det lätt för jag att kissa på mig. Jag bara kissade fan i 100 år. Förlåt, men alltså... Det är jävla stort. Alla så här skräckfilmer när den rullar iväg. Det var precis det jag tänkte säga. Jag bara, tänk att den skulle rulla iväg. Den bara, som en boll kommer jag tillbaka till dig. Nej, det är inte en boll i och för sig, men... Okej hörni, nu överväger vi faktiskt för våran skull. Man får nämligen inte filma in i The London Dungeons. Men är det så att vi går in och gör den, så kommer ni att få se klipp som jag hittar på internet som beskriver lite vad det är för något här inne. Får ni se men vad du, vi tycker efteråt. Om det är något vi måste göra först till att kissa. Ja, men de kanske har en toalett där inne. Welcome to the dungeon. Where the city's darkest tales come to life, you'll need a strong stomach, nerves of steel, a convincing alibi, guilty, and of course, a taste for fun, thrills, and adventure. Drop into the dungeon. If you dare. Later. Okej, nu har vi gjort det här. Jag kan säga så här, jag rekommenderar det här till alla som inte har gjort det innan, men vi rekommenderar också att göra det här efter man kanske har varit i lite olika ställen i London. Det är lite så här filmer man kanske ska ha sett innan och sådär. Historia man har fått lära sig. Då är det här superbra. För vi har alltså, gjort det innan, så nu förstod vi allting och liksom. Det var allt ifrån att man åkte i saker, det var teaterspel, det var alltså jättemycket jump scares. Däremot skulle jag absolut inte rekommendera den här om man har, vad heter det, att man är känd epilepsi. Absolut inte. Det står också. Fast det var ganska jobbigt skulle jag säga. Även för mig som inte har det. Men då är vi klara här. Det här var en upplevelse. Vi ska ta oss vidare till vart då nu? Det vet jag inte. Vi väljer faktiskt att inte åka tunnelbana så mycket idag. Just för att bussarna, så du får så mycket mer av att åka overground än under jorden. Nej, overground, det blir jättefel också. Så att nu har vi Big Ben här. Eller Elizabeth Tower, som den egentligen heter. Vi ska ta oss in mot Oxford Street. Emily behöver köpa nya byxor och sådär. Och sen så vet inte riktigt. Jag har bett om tips på Instagram. Men alltid såhär, kolla på Big Ben. Men bara, ja, vi vill ha hidden gems. Jag har hittat några sådana idag, men jag skulle vilja hitta fler. Det här är en sak som jag tycker London har gjort som är himla fint. The National COVID Memorial Wall. Gud, min engelska. Alla har fått rita ett hjärta och skriva namn på folk som har gått bort under pandemin. Och det är läskigt många. När man ser det så här, så täcker det hela den här väggen. Längs bort. Och det är många namn i varje hjärta också.
av bussen nu och är utanför Hamleys, vilket, alltså mitt uttal, vilket är i alla fall en leksaksbutik som ska typ vara superduperduper känd för att vara här för London. Så vi tänkte nog bara sticka in huvudet och se vad det faktiskt handlar om. Varför trodde jag det här skulle vara en wow-upplevelse? Det är nog det för barn däremot, om inte annat. Alltså om vi jämför med de tråkiga leksaksbutikerna hemma så ändå. Oh, det är något här nere. Du går ner. Ingen aning. Oj, Harry Potter tema. Det gillar vi. Alltså det hade ju varit något jag ville ha en sån här vinter. Ja. Mm. Så kostar de? Nej, jag vill inte veta. Nej, usch. En bigga för London är att de satsar verkligen i vilken, typ vilken butik och så vidare går i. Alltså de går all in med känsla, utseendet runt omkring, alltså restauranger, allting. Alltså det går inte. Varför är folket lika satsiga i Sverige? Från Harry Potter till liksom så här värsta, är det Minecraft? Ja, det var det. Ja, vi är väl klara här kanske. Men gud, vad är det som händer? Värsta dinosaurierna är inne. Okej, det här var ganska häftigt ändå. Jag tror inte ni förstår hur nära allting ligger, för nu är vi inne i Soho redan. Alltså vi svängde in på sidogata. Från gatan så går vi mellan Piccadilly Circus och Oxford Street. Och här inne har vi ett helt område som är jättevärt att komma hit och uppleva. De har massa butiker, restauranger, gömda ställen. Alltså vi har inte ens upptäckt allting, vi har bara liksom skrapat lite på ytan. Men det ligger så jävla nära, så vi kommer att gå igenom Soho för att ta oss bort till Primark som ligger liksom, inte där med Marble Arch utan på andra sidan. Nu hamnar vi på TGR, vi ska se om vi kan hitta mensgrejer så att säga. Det borde de väl ha här, eller? Åh, Emily, kolla spegeln. Emily. Det var lite resöska, den var verkligen gjord i betong eller något. Nej, betong. Så dum. Nej men då var vi inne på Primark igen. Som sagt, nej men gud, det här har man verkligen lämnat av. Alla karar som inte orkar springa ut och shoppa. Ja, byxor till dig då. Det värsta är att sitta och titta på en sån här vlogg och bara, åh, den vill jag ha. Men den är lite god, eller? I en annan färg, varför finns det inte? Fyra våningar med olika, alltså det är alltid från barn till herrar till dam till accessoarer till heminredning till underkläder. Nej men alltså de har precis allt. Nu ska vi se. Oh. Nej, varför tror jag alltid att det är en grön fin lång? Jag blöder igen. Ja. Jag såg precis att jag köpte fel resväska när vi skulle hem. Jag såg nu att den fanns i den största storleken, tänkte inte på det när vi var här. Så jag är lite bitter. Jag sitter inne i provrum för att man får liksom inte gå in om man inte har med sig någonting. Så jag tog med lite värmlös grej som hon ska testa nu. Och så får jag sitta inne och vänta på henne. Jag är jättebitter. Vi har släppt bitterheten och just nu så går vi verkligen här igen. Vi är på väg till Soho och ska käka någon middag. Men alltså, de står ju överallt och dricker öl. Ska gå tillbaka. Här hittar vi nu. Här har vi gått en gång för. Men alltså det här, det är en vibe. Här står de och ölar sig. Okej, nu hamnar vi på ett ställe mitt i London. Det här har vi en sexbutik. Det är en sexbutik där inne. Sen har vi en sexbutik här. Alltså de finns precis överallt. Ja, så att de fanns ju det absolut överallt. Toppen. Vi dock ut efter en restaurang. Men kan vi inte köpa något på snoppstället här? Nu ska vi äta snopp. Det ska vi inte göra. Usch. Då hamnade vi i Chinatown, så det blir middag här ändå. Eller ska vi käka kanske vietnamesiskt? Fan vad gott. Vi hamnade inne på Drammens ställe, inte i Chinatown utan utanför. Vi var på såhär, nej. Så det heter Tonkotsu. Så där ser det ut.
får vi se vad vi beställer. Vi beställer väl antagligen två olika och delar. Alltså, hur magiskt blev inte det här? Det här ska typ vara som den mot sist, va? Fast det här är liksom på ett annat ställe. Så nu ska vi... Det är lilla ägget. Smakar vi på den här. Ja. Oj, det var mycket krämigare. Oj, vad krämig. Hemmagjorda nudlar. Det här var bra. Nu ska vi testa deras. Jag tror inte det här köttet kommer slå det andra. Nej. Mm. Alltså, den andra stället var bättre. Nu ska vi köttmässigt. Thousands of tears later. Hej, Walter. Jag tror jag är jättetrött och behöver åka hem till Sverige. Jävla ögon. Din ögon. Nej, men det var gott det här. Alltså toppen. Det var jättegott. Super, super. Va? Super, duper. Alltså, vi är så jävla trötta. Vi ska faktiskt... Alltså hoppa in i en bil nu och åka hem. Och sen kanske vi lämnar hemmet en stund. Titta på Netflix. Äta popcorn. Jag ska absolut gå och pilla på telefonen. Sen så sa vi det att vi kan gå ut och ta en glass senare. Klockan är bara 7 nu. Vi måste, alltså det är mitt huvud. Åh, vänta, jag tror jag fick hörseln tillbaka. Hallå. Kan jag hör dig? Du hör mig, vad kul. Eller dig, eller va? Nej men gud, jag fick jätte all hörsel tillbaka. All hörsel. Nej, men vad sjukt! Vi sitter i taxin och Emily och jag skulle ha gått på en... Alltså de säljer, alltså så här typ... Vad heter K-pops liknande, fast det ser ut som snoppar helt enkelt. Och Emily, vad fan, jag glömde att gå dit. Då frågade jag henne, hade du ens orkat djupdyka med en sån i halsen? Det finns ett sånt ord på engelska, jag säger det på engelska högt. Och det var glömt bort att det är klart att förstå ett ord. Av det jag sa. Var det inte här vi åt här idag? Nej, men det var inte sant hon sen. Jag kommer få minusstjärnor av den här taxin. Det bästa var ju igår dock. Då var det bara jag som skämde ut mig. Jag skämdes för dig, kan jag säga. Och så skämtade jag liksom om att jag var lite dum i huvudet. Och han bara, jag vill inte skämta, han har varit så jävla tant. Han skrattade inte ens, men bara stödskratt i alla fall lite. Jag vill inte veta mer om det, för ni kikar. Nej, men vi har hoppat av bilen nu vid Queensway och Emily ska ta en Amorino-glass med sig. Vi orkar fan inte, vi kommer inte orka gå till hotellrummet och sen så för, nej, vi kommer inte komma ur hotellrummet då. Insåg nu att vaniljen var jättegod och kände bara, varför tog jag inte den fler gånger? Vaniljen var jättegod. Nu ska vi äta det här och ta oss hem. Lyssna nu vad jag säger. Det här är det bästa som finns när man kommer hem. Floor 4. Alltså Emily har haft... gud, kul. Jag försökte rapa något med mig. Jag försökte... Va? Va? Vi har haft jättekul till det där hela veckan. Floor 4. Så hörni, vi är tillbaka. Vi packar våra väskor. Emily har faktiskt somnat. Jag höll på att glömma avsluta videon. Vi ses imorgon igen med en sista London-vlogg. Puss.